Whiteson. Så lätt gick det att tappa bort dig uppenbarligen. Ja, där hade vi dig, ja. Nej. Synd. Det där lilla svarta flygplanet mot vit bakgrund. Ah, jag contrailade. Jag måste ha varit väldigt lätt att inse. Det var tur för mig. Ja, alltså den där manövern hade nog... Den lyckades ju en gång mot Skippy, antagligen för att han inte väntade sig att jag skulle använda hans trick mot honom. Eller kanske till och med trodde att jag inte kunde. Motorerna på den här saken är rätt klena. Men okej. Vi tar ner dig på min lekplats istället. Där hade vi en Hornet. Inte dra för hårt. Nej, för då slutar man som jag. Jag trodde verkligen att jag skulle stöta i marken där, men uppenbarligen inte. Ja, man får ha tur ibland. För det var vad det där var, inte skicklighet. Nu igen. Nej, det räknas inte. Alltså det är lite för när... Det är för många gånger det har blivit för nära nu, men ja. Och då menar jag inte skott på dig, då menar jag kollisioner med marken.
Ah, där hade vi en Hornet. Utan fart. En Hornet utan fart är fortfarande relativt farlig. Ja. Lagom lång fight. Undrar om det här kommer att avgöra som vem som får slut på soppa först. Ah, där kom det lite kanonel. Amen. Du är så vänlig att bara krascha in i marken. Ja, vad nära. Ja, alltså dessvärre så träffar du min bränsletank, för den töms i makafart. Så vi kan lika gärna göra sådär, så får du första rundan. Jag har alla avsikt att de två nästa matcherna kommer bli exakt lika jobbiga för din del. Det var ju synd. Fight zone! Det var nog aningen för optimistiskt. Eller vad säger du? Ja, det kändes inte helt nära. Nära var det nog, men inte tillräckligt. Okej, det där var en oväntad bonus. Ah, fan också! Ah, ja. Jag var nöjd att du inte kunde använda min nollfart. Det var nära, men jag var för nära nollfart själv. Jag hade nästan perfekt läge, men jag hade ingen motorkraft att utnyttja den på. Så helt... Jag såg läget, men jag kunde inte utnyttja det bara. Monarkiet. Nej, inte du också. Fast om jag inte ser kondensstrimmer så är det ju inte monarkiet. Nej, jag tänkte mest att du var monarkiet.
Nej, inte riktigt. Så... Jag har fullständigt tappat visuellt på dig. Jag tänker inte säga vart jag är. Du skulle kunna säga vart du är, men jag är inte säker på att informationen hade hjälpt mig. Det är liksom, du hade kunnat säga någonting. Ja, men jag är i luften. Ja, det. Ovanför ett vitt snötäcke. Ah, där var du. Ah, det är 2-1 till dig. Eller 2-0 till dig. Arrogant av att välja F5-man istället för F16. Du kan köra några F16 och så får jag piska upp mig lite. Nej. Det är också lite så här, antingen så vinner jag i F5-man eller så tycker jag inte det är värt att delta liksom. Jag tycker för bra om F5-man för att släppa den stoltheten. Jag är verkligen fäst i det här planet. Då spelar det ingen roll om jag hamnar sist. Förutsatt är att jag har tävlat på mina villkor. Och mina villkor är F5-man. Jag flyger på tok för sällan. Ja, den är ju jäkligt flink alltså. Inte tillräckligt uppenbarligen. Jag hade väntat mig att manövrerbarheten skulle kunna hjälpa mig mer än vad den har gjort hittills. Och fight zone. Ja, det där gick ju inte som väntat. Ja, där hade vi en Hornet. Fan också. Där var du, ja. Oj. Har farbror problem? Nej, farbror har inte så mycket fart. Nej, det har du och jag lite gemensamt där, men uppenbarligen så drog vi båda fördelar av det också. Dock så blir det nog inga flygande på multiplayer server efter det här. Jag är nog för trött för det, jag är rädd. Nej, jag vill ut till snön igen, jag. Det är tillräckligt roligt det här. Japp. Där hade vi en bålgetting alltså. Svårt med farten på lågan alltså.
Ja, ja. Den tycker du är för nära marken, eller? Lite då. Alltså de där jävla dubbelrodrarna säger jag ju bara. Nej. Jo. Det är inte mycket val än att fortsätta. Oj, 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 det där var inget vidare. Nej, det var ju inte det. Det var nära. Problemet när man försöker hålla utkik åt flera håll samtidigt.
Jävlar. Snyggt. Den må spindelkänslan där. Lite bättre än så får du nog försöka göra. Ja, ja. Hur står det till med bränslet förresten? Jag törs inte titta. Jag har rätt god koll på vad min bränslenivå ligger på. Ditt plan är lite törstigare än vad mitt är. Så. Jag hoppas du har tillräckligt mycket kanonammunition för att slösa med den på det där viset. Ja, jag måste nog börja snåla lite. Är det någon jävla lekstuga eller? Är det bara avundsjuk? Oh, jag tror jag slog i någonting. Ja, jag tror att det är. Oh, herregud. 3-0 till dig. Bra kämpat. Helt svettig. Sjukt roligt.